304 ange K och M till funktionen. A är lika med y, nej, A är y är lika med 7x plus 5. Vi börjar med där. Så ja. Den där är bredvid x. Det ska vara så här hela tiden. Y är lika med kx plus m. Så om ni har inte lyssnat eller tittat på min genomgång, så gå där gärna igen en gång till. Så att ni förstår vad jag går igenom här. Så den som är när bredvid k är bredvid x är k hela tiden. Så vi har 7 där som är bredvid x. Så det är k. 7. Och m, den som ingen k. Och det är det 5. Och b, så har vi 8 som är k. Alltså vi har 8x och 8 som är k. M är negativ 6. Det är jätteviktigt att ni måste göra även de som är även tecken. Inte bara siffran. Så till exempel i sin då. K måste vara negativ 6. Det ingår tecken också. Och M är 1. Och D. K. Och det här är förvirrande för eleverna. När de tror att K kommer hela tiden. Första siffran. Men här. Det här som har bredvid X som är negativ 9. Då det är K. Och sen M måste man ha. 5.